Mjölet! Var är min mjölsäck? Men vakna då! Men vakna då! Min fläde! Du lovade att du skulle komma! Men vakna då! Vad är det du gör, barn? Släpp! Släpp! Lugna dig, din vildkatt! Ska du ge dig på slå en på frusen på det där sättet? Vad tusan är det du håller på med egentligen? Har du stulit mitt mjäll och min släde? Va? En tjuv! Shh, nu lugnar du dig. Bara kom ut så jäde. Följ med in till Gästgivargården så vi får höra mer om den här historien. Hej! Alltså, han är Gösta Berling, den galne prästen. Jag har majorskan på Ekeby. Jaså, han vill du? Där sa han vill det. Jag undrar lite stort på det om det vore så att han levde. Tror han att man nödvändigtvis måste ligga stel och styv under kistlocket för att vara dö? Tror han det, Gösta Berling? Tusan jävlar! Tror han inte att de flesta människor här i världen är redan döda? Eller halvdöda? Tror han att jag lever? Nej då. Och nej då! Ja, men se på mig han! Jag är den mäktigaste frun i Värmland. Vinkar jag med ett finger så springer landshövdingen. Vinkar jag med två så springer biskopen. Och vinkar jag med tre så dansar domkapitlet, rådsherrarna, brukspatronerna, polska på Karlstad torg.
Men det säger han att jag är ingenting annat än ett påklätt lik. Adjö, majorskan. Och tack. Farväl, Gösta Berling. Så, gossen min. Nu säger jag honom, Gösta Berling, att om han väljer att leva så erbjuder jag honom en fristad som kavaljer på Ekeby. Och det lovar jag honom. Att jag ska göra folk av Brobyprästens dotter. Så hon kan tacka Gud för att han stal hennes mjöl. Nå, vad säger han? Jag ska inte döda mig så länge majorskan. Så länge den flickan finns i majorskans vård. Det lovar jag. Du tvingade mig att leva, majorskan. Nej, inte majorskan. Men det lilla som finns kvar av Margareta Celsing. Ni flyger dristigt, ni vilda fåglar. Men vår herre känner det nät som fångar er. Det är en stor och underlig gud. Han har förkastat mig. Han har vänt sig bort ifrån mig. Men han ville inte låta mig dö. Så ske hans vilja. Ske hans vilja. Det är julnatt på Ekeby. I huvudbyggnaden sover majoren och majorskan. Sover och tror att kavaljersflygeln sover. Drängar och pigor må sova, tyngda av gröt och bäskt julöl. Men inte herrarna i kavaljersflygeln. Hur kan någon tro att kavaljersflygeln sover? Kavaljererna firar julnatt i smedjan.